Kom igen nu! Ha det snälla! Ja, jag inte höra sig själv, det är bara det. När du snurrar dem till. Ja. Vad heter det? Vad heter det? Det är en sån. Oj, oj, bra! Bra, Ludde! Härligt! Bra jobb! Bra, Ludde! Så. Så var det. Bra, Ludde! Så var det. Reporter gick sjuk. Den som ska köra. Gå, gå, gå! Ludde! Kom igen i Rönninge! Så då hade den som skulle ha kört den där sen på kvällen. Hade sagt, jag har inte tid. Ja. Vi kör här klockan 2. Så de satt 5 timmar i hamnen. Jag sa, vad fan åker vi sådär tid? De skulle bättre tagit pendeln på mig. Jättebra. Ja, det är som den där skubbidovunden. Va? Vad heter hon? Hon måste man ha skubbidovunden. Anki. Ja. Hon har skånat bak. Nej. Ja, hon lyckas. Kom igen nu, Arrese! Kom igen, Arrese! Kom igen, Arrese! Nej, de har ju två. Ska du sitta? Du sitter fast nu på den där. Hur har du lyckats göra så här? Bra! Benjamin.
Bra, Benjamin! Bra! Bra! Det är vans på den där som inte alldeles nu. Nu! Oj! Det är bra! Det är bra, spelare!